Hej, välkomna tillbaka till Låt om oss spela Fallout med mig Andreas ifrån Öppet husgruppen. Förra gången så klarade vi av The Glow. Och vi har med oss lite prylar till Brotherhood för att bevisa att vi har klarat av det här. Men vi har lassat över lite hos våra kamrater här, så jag tror vi måste plocka över det. Dessutom så är jag lite tveksam till att vi har faktiskt har läst de här prylarna själva. Så vi ska ta och göra det och ladda dem en gång på vår Pip-Boy, så vi vet att vi har allting. Ja. Så jag tror vi har läst alla nu. Så där, så vi vet att vi kan kolla på det vid ett tillfälle om vi behöver. Vi tar och stoppar undan det kortet och gör så här så att slipper de tycka att vi är så där väldigt våldsamma mot dem. Hej! Hey, you're back. Did you get something? Absolut. Great. But the High Elder said you have to give it to me before I can let you in. Sorry. Oh, okay. This is great. Hang on while I open the door. Nice! 2000 experience points. Och så åker vi till slut ner till Brotherhood of Steel. Här är nu första gången riktigt vi ser någonting riktigt högteknologiskt här i Fallout. Och Brotherhood of Steel. Det är ett bra gäng att känna, kan man ju lugnt säga. De är väl, tycker jag i alla fall, en av de vettigare faktionerna som finns i Fallout-universet. En av de här man skulle kunna tänka sig att vara en del av själv faktiskt, om det så skulle behöva vara. Men först ska vi gå och prata med en person här. Nämligen honom. Ja, precis. Kommer ni ihåg han som vi räddade i The Hub? Det är hans initiate, så att... här får vi vår belöning för det. Okej, okay, vad vill vi ha som belöning? Vi vill naturligtvis ha en power armor. Och vi behöver gå till Michael för att plocka upp den. Michael, han står bara precis här utanför. Där har vi honom. Så då snackar vi med honom. Hallå, hallå, hur kan jag hjälpa dig? Jag har fått auktoriserad att plocka ut någonting. Okej, okay, låt mig kolla. Ja, ah, okej. Okay. Mm, det har du. Power armor, okej. Okay. Oh, hjälp, jag var tvungen att pausa lite där. Men nu är jag tillbaka. Nej tack, det var allt för mig. Perfekt. Nu har vi en power armor. Lägg märke till vår strength som är 4. Strength 7. Jädra skillnad. Tyvärr så är det så att jag tror att det faktiskt är en bugg. Vi kan ändå inte bära mer vad det verkar som. Vi borde kunna bära mer, men vi... total weight 167. Ja. Vilket fall som helst. Vi får försöka göra oss av med lite saker här, men... stora problemet är att ingenstans att göra med det, och det finns liksom ingen. Jag undrar om vi kan köpa och köpa bort det. Jag tror inte vi kan köpa grejer med honom. Barter. Nej. Verkligen inte. Ingenting. Tack så mycket. Hej då. Dit in får vi inte gå. Det vi skulle kunna göra här, där vi skulle kunna ställa oss här inne och titta på de här när de fightas. Men det skulle ta en stund och vi skulle få lite högre melee och sån här saker, tror jag. Men det hoppar vi över. Intressant om vi gör en melee-karaktär. Men inte just nu. Jag tror inte vi kommer in här. Prova, får vi se. Det gör vi.
åker säkert dit så inte skogen om vi lägger någonting där. Nej, vi står inte det. Vi tittar inte på det. Vi har några till vi ska prata med innan vi är färdiga här. Tror vi ska ner till tredje nivån om det minns mig helt fel. Jajamensan, det var helt rätt. Vi ska in här. Och in här. Här står det ett par personer som vi... där står Sofia. Som instruktör för The Brotherhood. Och här. Harry. Greetings. It's a fine day for learning. Can I help you? Okej. Jag vet att du är Master Scribe, men vad betyder det? I record the knowledge of our ancestors for future generations. Okej. Det betyder att du vet saker. Yes, I guess you could say I know stuff. What can I help you with? Jag behöver ett water chip. That sounds like a manufacturing problem. We handle theory and design only. Have one of the knights help you out. Åh, det kändes ungefär som politiska läget på mitt arbete. Nej, det här är inte vår avdelning. Du får prata med någon annan. Okej. Tack i alla fall. Oops. What can I help you with? Vet du vad? Jag har såna här holodisks. Eller jag har hört talas om såna här holodisk. Hur kan jag läsa dem? Use your Pip-Boy 2000 to read the disks. Insert the disk into the reader. If you have the proper computer skills, you should be able to scan the data. Okay, vad kan jag lära mig sånt? The Brotherhood has some automated courses that you can take. Here, I'll show you. Okay. Jag kan alltså använda den terminalen. Intressant. Då har vi Science 72. Ja, 6 timmar senare, jösses. 87, inte dåligt. Bree, vad tog du vägen? What can I help you with? Jag har en fråga till. Hur kan jag undvika radiation? You need some anti-radiation drugs. I have some. Take these immediately if you think you're near radiation. Okej. Får fråga en annan sak? Go ahead. Vad är det som orsakar alla mutationer? Between the nuclear and biogenic weapons used in the war, it's surprising we don't have more mutations. However, if we can hold out, everything will be okay. Okej, nu kommer vi till en viktig del här. Kommer ni ihåg att jag beklagade mig lite för att min karaktär inte hade sign skill, har jag för mig, tillräckligt för att konversera med datorn nere i... The Glow. Det är så här att vi har en annan lösning här. Vi frågar helt enkelt Vree, för hon vet allt. Och varför säger du det? All the mutants I've studied have been sterile. They can't breed with another creature. If we could clean up the mutation sources, we should be able to simply outlive the mutants. Har du några bevis för det? Hint, hint, viktig information. Here, take this holodisk. It's got copies of my autopsies on mutant corpses. It clearly shows that no mutant could possibly reproduce successfully. Tackar. Bra! Vi är färdiga här. Nu ska vi bara gå ner och prata med själva ledarna för The Brotherhood. Inte så superviktigt, men ändå rätt så intressant. Det ger oss en liten hint om vad som komma skall i alla fall framöver. För ni trodde väl inte att det skulle vara nog med att rädda vårt valv, eller? Vi får se. Först och främst så går vi bort och pratar med de här borta. Här ser det ut att vara några viktiga personer som står. Prata med någon av dem. Okej.
Jag vill prata lite med dig. Mhm, om vad då? Brådskande ärende som jag behöver hjälp med. Det är Maxon. Okej, okay. Vi tror att han är helt enkelt att bli galen. Han var på babbla om någon slags armé som håller på att samla sig i norr. Jag vill inte skicka ut trupper bara för att få dem nedsmittade av radioaktivitet. Jag vill ha bevis. Vill du gå upp i den norra regionen och kolla upp det? Ja, absolut. Då ska jag behöva prata med Maxon. Maxon, han finns här nere. Den dörren är jag tveksam på att de stänger sig överhuvudtaget. Intressant. Här står de med sina jättelika penisförlängare. Hej! Vem är du? Okej. Okay. Du är Mathia, okej. Okay. Vem är den här gamla mannen då? Det låter ju lite så respektfullt att kalla någon en gammal man sådär. Han är en bra kille, okej. Okay. För den delen så står han faktiskt här bredvid mig, okej. Det räcker så. Det här är Maxon. Hello, youngster. Cabot said you wanted to talk. Look, I'm pretty stacked up right now, so I'll help you out as long as you don't start flapping your gums too much. You know, outsiders are like that, always jawing. Kinda like me, huh? Ja. Du kanske kan förklara lite någonting för mig. Alla verkar lite stressade här. Det verkar som ni har gjort redo för krig. Men ingen vet med vem. Well, the merchants from the hub told us a bunch of caravans disappeared on their way up north. I think there's an army in the mountains. But the elders, they don't want to act until they're sure. Nu är det så att jag faktiskt har bevis för att det är så. Then you understand the problem. To survive, we need someone who knows the outside. Like you. Om ni undrar vad det var för bevis så kommer ni ihåg att vi hittade faktiskt en död supermutant hos Deathclone. Och där hämtade vi också en holodisk. Det är det beviset vi har och det behövde vi för det här. Vet du vad? Jag ska kolla upp det i norr. Good. Anything else you need to ask? Jag skulle kunna be om bättre vapen här just nu. Men jag tror jag försöker hoppa över det. För det första så har jag massor av prylar på mig. Och jag tror inte de har någonting sådär som skulle vara väldigt angeläget för mig att ha just nu. Nej, vet du vad? Jag pratar med dig senare. Sådär. Nu är det dags för oss att ge oss iväg. Härifrån. Nu behöver vi fixa lite andra grejer. Framförallt så tror jag att jag behöver göra någonting. Och det är att fixa alla mina prylar jag har på mig. Frågan är dock om jag kommer hinna göra det. Det känns som att jag faktiskt skulle behöva, eftersom jag bara hade 49 dagar på oss när vi gick ner här, att lösa vår huvudquest i spelet. Så frågan är hur vi ska göra det här. Jag vet sen innan efter att ha testat att mina NPC här då, deras inventory är helt fullskitet, så att det finns inte en chans här. Jag skulle vilja åka iväg och sälja massa grejer. Vad säger min Pip-boy? Jag har 49 dagar kvar. Jag skulle verkligen behöva gå direkt till Necropolis, så att jag tror vi gör det. Vi chansar på det helt enkelt. Necropolis, här kommer vi. För som ni säkert har fattat nu så grejen vi behöver finns i Necropolis. Bara lite trixigt att komma runt det. Nu kommer Necropolis. Vänta, stopp! Dit vill jag.
ser lite tråkigt ut. Vi går upp och tittar här nämligen. Aj, aj, aj. Oj. Det här är en massa goler som är död. Upp, såg ni hörnet där? Supermutanter. Den här golen är så död så att han står upp. Han dog stående. Men vi ska försöka ta oss runt det här. Vi vill inte tampas med de här just nu. Utan vi ska... tror att vi... bästa saken att göra det är att... gå ner här. Och fortsätta... ska se om jag navigerar rätt här. Det är inte säkert, mina goda vänner. Att det här kommer gå så bra. Det här är lite pryla, men vi kan återkomma hit och hämta det sen. Så fort saker och ting har lugnat ner sig. Uppåt här. Jag tror vi ska så långt vi kan. Norrut. Det här känns hyggligt rätt. Jajamän. Ska vi bara kolla upp min karaktär här. Speech 91. Det här kan gå, folk. Gott folk, det här kan gå, kanske. Vi ska försöka oss på en liten sak här. Men för det så gör vi så här att vi sparar. Jajamän. Hejo. Oj, oj, här är mycket mutanter. Inte trevligt alls. Ah! Och vi kom för nära. Det var inte bra. Jag undrar om vi kan... oss runt här på något sätt utan att de vill slå oss. Ja, kanske. Jag vill i bästa möjliga mån undvika han står väldigt nära. Måste du stå just där? Kan inte du gå någon annanstans? Vi springer runt det här då. Det kan bli tricky. Jag tror det här ska gå. Nej, inte 100. Jag skulle vilja att du där, som står på hörnet där, flyttar dig lite. Snälla? Stor kliar sig i rumpan. Ja, men sluta. Hey. Ah. You not look like ghoul. How come? Okej. Okay. Men jag är en ghoul. Okej. Move along then. Tack. Woohoo. Talalala. Don't mind me. Jag är en ghoul. Ja då. Du ser väl att jag är en ghoul. Då ska vi se. Aj, aj. En av stackare är död. Jag tror... det var ju synd. Det verkar som att det har hänt någonting väldigt otrevligt med Golsen här. Tråkigt, måste jag säga. Jag lyckas inte... ah, vänta lite nu. Vilket rum här... kan ha någonting som vi kan gå ner i. Det är det vi vill leta efter, nämligen. Det här blir lite sådär halvtaskigt. Det finns inte så mycket att göra här. Jag kan säga så här. Om man kommer hit betydligt tidigare i spelet. Så. Finns det mycket mer att göra. Okej.
och man kan få lite bättre slut på spelet i sig. Här är några lysande ghouls. De här är riktigt otäckiga, men vi borde kunna klara dem rätt så lätt nu. Oj! Härligt. Okej, han flyr. Bravo! Där ja. Men vad har vi här då? Titta! Det här, undrar om de hade någonting på sig förresten. Antagligen inte. Värt att kolla dock. Nej. Titta här! Det här är ett valv. Vet du? Det här kanske kan vara det vi behöver. Vi får kolla helt enkelt. Nej, där kan inte finnas någonting. Funkar hissen? Förhoppningsvis så gör den det. På andra nivån. Ah, ghouls. Gärna att vi avslutar det här. Jag missar. Vad är det? Hej Dogmeat. Vilken tur att du träffade mest den golem. Hostile creatures? Vart? Ah, där borta. Kommer tillbaka hit kanske, det kommer gå bra ändå. Det gjorde jag. Hej, vill ni prata med mig? Hallå? Nu vill ni det. Hej då. Tänkte faktiskt om att se om de ignorerade mig helt, men det gjorde de inte. Ja, ja, novell, novell. Vad är väl en bal på slottet? Blodig, helt Dogmeat. Och mina kamrater. Tyko och Ian. Just nu så går det här rätt så bra. Perfekt. Perfekt. Okej. Ja, jag kan inte säga annat att göra det här bara för att få XP:n, ska jag säga. Radex, kan jag ta dem? Vill jag ha dem? Nej, det är kört. Jag tror inte det finns så värst mycket mer. Det vi besöker tror jag inte finns på den här nivån, så vi åker en nivå till neråt. Kommer ni ihåg det här området i det första valvet vi besökte, Vault 15, som hade rasat samman? Jag tror vi behöver ta oss någonstans till det stället. Affär med den här också. Buffat. För vi är mördade med vinkstövlar. Det är väl inte direkt. Men. Vi avslutar det här kapitlet med de här stackars odöda ghoulsen i alla fall. Oj. Som sagt, de är nog så snälla. De verkar stå och käka på någon här. Eller så är de CSI-teamet som utreder vad som har dödat den här mannen kanske. Eller också inte. Nej, jag tror också inte. Kom igen! Wee! Jävlar vad Dogmeat är bra just nu. Ladda upp lite på alltihopa. Åh, där. Hej, vad händer med dig egentligen?
Merchant, han var allmänt död. Hur kom du ner hit? Bra fråga. Finns det här? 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 Ingenting. Men jag tyckte jag såg en dator som var igång här. Hej då! Woohoo! Vi fick ett Watership! Utmärkt! Ja, vi avslutar tror jag nu den här gången med att levla upp. Nu börjar vi få många perks att välja mellan. Oh, wow. Swift Learn är bra. Snake Eater, Smooth Talker. Increase your int by one. Quick Pockets. Den är bra. Mutate. Nej. Heave Ho. Friendly Foe. Trevlig men ganska meningslös. Flow a Child. Nej. Explorer. Den här är bra i och för sig. Greater chance att hitta special places. Det finns lite ställen som jag faktiskt skulle vilja hitta. Men jag hoppas att jag kommer att kunna hitta det i alla fall. Två skill points mer. Ja. Dodge. Bonus move. Hit. Hand-to-hand attacks. Awareness and friend. Jag misstänker att jag kommer hamna på quick pockets igen. Faktiskt. Ja. Det blir det. Så, och nu ska vi ha energy weapons. Vi boostar. Pilla in allting vi har här i det. 58. Kan räcka. Låt oss göra så här. Titta här, titta här. Water purification control computer system chip. Looks surprisingly like the chip that your vault needs. Woohoo! Som ni ser, det går att lägga till saker så här när man hittar dem så här. Men sen så hade jag droppat det här nu och tagit upp det igen så hade jag troligtvis inte kunnat använda det. Nåväl. Hej och hå. Vi tar lätta härifrån. Ah, det var en sån här locker. Se vad det var här då. Jag skulle kunna stanna till här förresten och rensa ur mina grejer. Vet du väl inte om jag verkligen behöver Geiger counter nu. Eller alla de här korten. Tveksamt. Så skulle jag hellre vilja dumpa dem på ett mycket mer lättillgängligt ställe istället ifall jag upptäcker att jäklar, jag skulle behöva det igen. Sådär. Upp åker vi. Iväg sticker vi. Upp igen. Som ser, det finns lite till att göra här, men jag känner mig faktiskt lite pressad. Vill komma iväg härifrån. Ska save här. Förhoppningsvis så kan jag sticka härifrån. Nej, det här tar vi. Don't mind me. Hej och hå! Nu ska vi se, vad tusan kom vi ifrån? Just det, vi kom in ifrån huset där. Spring, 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 spring! Nej, det var inte det huset. Det var här, va? Hjälp! Vad var det? Men, stå inte i vägen för mig! Där var vi. Här var vi. Hej, här ska vi in, här ska vi in. Ska ni här i det här hålet här. Så. Tillbaka.
Där ja. Längre ner. Sagan all i alla fall. Jag kommer att komma ut härifrån utan sådana större problem och börja ge mig av mot The Hub, eller The Hub, The Vault 13. Så nästa gång så ser ni mig igen. Då är jag på väg dit. Ha det så bra. Hej då.